eller sommarstuga, kött eller fisk på grillen, aktuellt eller rapport, eller kanske aktuell rapport. Valen är många, Saab eller Volvo. För den som ville gynna svensk bilindustri och samtidigt ha lite kul fanns det inte så jättemycket att välja på i början av 90-talet. 1993 presenterade Saab sin 9000 Aero, en värdig arvtagare till 80-talets Talladega. Volvo snusade ända till 1995, men då hände det grejer. Ut ur portarna rullade den här vaniljsåsgula skapelsen. Och här var det tydligt att Volvo ville markera något. Det här var ingen vanlig låda. De här båda bilarna var den svenska bilindustrins flaggskepp när det begav sig. Definitivt inte för alla, men ändå skapade av ganska folkliga Saab och Volvo. Där i ligger en stor del av attraktionskraften, tror jag. Jag återkommer till det. Och till protokollet. Aero-CC:n från 91 är inte bortglömd, men i sammanhanget lite av en parentes. Vad var det då som skulle locka vaktmästaren att inteckna huset och arkitekten att slå till? Till att börja med så var båda bilarna fullspäckade från fabrik. Få tillval. Det hade dessutom några särdrag som gjorde att grannen inte kunde låta bli att mumla bakom busken. Saaben skvallrar exteriört med ett fetare kjolpaket, 16-tums Super Aero-fälgar och självklart Aero-emblemet. Hos Volvon är det mest påfallande såklart speciallackeringen. Utöver det noterar vi en aggressivare frontspoiler och titangrå fälgar. Vårt exemplar har begåvats med 18-tummare i snarlik design från en senare R-modell. Hur är det då att köra den här rackaren? Det första som slår mig är att det är väldigt enkelt. Det finns mycket kraft, men det känns som vilken vanlig personbil som helst. När helylle Volvo tar ut svängarna så blir det rätt mycket snack kring relativt liten verkstad. Jämfört med modellen under 850 Turbo så har T5R 15 hästar till. Utöver det lite detaljer här och där för ökad olala-faktor. Nypriset var 380 000 lite drygt. Och det är ungefär 100 000 kronor mer än för turbon. Rätt mycket pengar, men sannolikt listigt uttänkt av Volvos ekonomer. Lasta på turbon lite lullull och helt plötsligt är inte steget så långt till specialaren. Mer försäljning i dess allra ädlaste form. Sett ur ett affärsperspektiv så gjorde Volvo mycket rätt. Saab tyvärr misslyckades totalt. Lansera specialaren i en färg som inte liknar något annat. Sälj snabbt slut på den uttalat begränsade upplagan om 2500X. Tillverkar lika många svarta sen och ytterligare några gröna. Omgivningens reaktioner bidrar till mytbildningen och idag är T5R en ikon. Faktiskt på ett helt annat sätt än vad Saaben är. 0-100 går på 6,9 sekunder. Motorn ger 240 hästar och den gör nästan 250 km i timmen. Så här när man står på lite på lite gammal helig svensk landsväg så skulle jag önska lite direktare styrning. Det är lite grann som att bilen liksom dubbelkollar med konstruktörerna i Göteborg om det är okej att gå in i böjen på det sättet. Effektstarka bilar som driver på framhjulen är lite speciella. Det blir lite grann att man liksom hänger tag och bara får hålla ratten på plats. Understyrt heter det på bilspråk. Jag vet faktiskt inte riktigt exakt vad bilen väger, men den känns ganska tung. Lite som att åka slalom med ryggsäck. Tänk om man kunde få lite kortare kopplingsslag, lite tajtare växellåda och lite mer direktstyrning. Men då hade det kanske inte varit så mycket Volvo kvar å andra sidan. Viktigt i sammanhanget. Kärrorna vi avhandlar är inga sportbilar, snarare fetton i checka träningskläder. Med relativt enkla ingrepp hade upplevelsen kunnat vara mer spännande. Inte hade väl de potentiella köparna backat ur om T5R varit lite spänstigare. Då har vi ställt Volvo åt sidan och istället sjunkit ner i ett par mjuka och härliga pilotstolar som det kallas för, kaptensstolar.
Det här är Trollhättans stolthet anno 1993. Saab 9000 Aero. Saab har alltid tjatat om sitt flygarv. Smart ur ett marknadsföringsperspektiv. En bra krok. Men var påminns jag om det? Jag tror att vi tar och avfärdar det som bjäfs. Saaben är klenare på pappret men rappare på vägen. Det handlar inte alltid bara om effekt. Viktigare är hur den levereras. 0-100 siffror är en vedertagen men ganska medioker måttstock. Kraften kommer tidigare här i Saaben. Turbon går in vid ett lägre varvtal. Skjuter på riktigt bra. Körbarheten blir bättre med ett jämnare register och vill du kan du låta bli växelspaken vid omkörningar. Växellådan är betydligt tajtare än i Volvon. Det är kortare slag. Och styrningen är mer direkt också, även om det även här finns ett litet glapp i mellanläget så här. Överlag känns Saaben bättre ihopskruvad än Volvon som klonkar och lever en hel del. Ingenjörskonst kontra grovsmide. Här kanske. Flygplan kontra jordbruksredskap. T5R är roligare på utsidan men faktiskt inte särskilt rolig att köra. Här är det tvärtom. Tycker jag då. Ganska fegt formgiven bil och det är inte så många som höjer på ögonbrynen för Saabs toppmodell från 1993. Men den som tar plats bakom ratten och kör får en ganska angenäm upplevelse. Jag smakar lite grann på den gamla sanningen att allt är relativt. Att de här båda vagnarna är det absolut ballaste Volvo respektive Saab kunde åstadkomma för sådär 20 år sedan. Sammantaget utgör Saaben en bättre helhet. Motor och drivlina lirar bättre ihop. Vägegenskaperna känns tryggare. Mer väl avvägda. Den är roligare att köra helt. Till vardags väljer jag Saaben alla dagar i veckan. Volvon, den är roligare att äga än att köra. Sedan de här bilarna presenterades så har det gått lite inflation i dessa beteckningar. För även om dagens motsvarigheter är starkare, snabbare och överlag bättre så blir det liksom inte riktigt lika fränt. Ett original är alltid lättare att övervärdera och det är inte så dumt alla gånger. Asfalt är slut för den här veckan.